Det var en arbetsgrupp här i landet som ville ha lite högre lön. I dessa tider gick ej att leva, och på den gamla det var ett rön. Och arbetsgivaren han ville öka, men endast stå med ett lågt belopp. Så arbetsgruppen den tog och strejka, och ville ha det lite högre upp. Det kom en man hit upp till Stockholm, han ville hyra en lägenhet. Han fick en sådan i högsta huset, där under taket, där stod han bit. I hyresnämnden, han gick och klagade, att där få ändring, det var hans hopp. Det stod ett torrdass där ner på gården, och han ville ha det lite högre upp. Det var en ynglin som var så skägglös som Karl den tolfte, precis som var. Han bad till herren, han bad till fanden om lite skägg så att han blev kar. Så fick han skägget, det som han önskade, men ej han tackade, det var en skott. Han var så ledsen och missbelåten, han ville haft det lite högre upp. Från ett femvåningshus det ramlade ner på gatan en stackars kar. Han slog i marken så rent förbannad att själen knappt i karn fanns kvar. Då kom en käring och ville trösta när som hon såg på hans arma kropp. Jag gick vid sin, det var då tyvärr inte han så lite högre upp. Och Kalle Koling han hade spanskan och låg så sjuk upp på Sabbatsberg. Han hade feber så han var sanslös och ut i syna han skiftade färg. Doktorn gled på bara bröstet med lite sprit ur en kaffekopp. Det var att Kalle fick åter sansen och ville ha det lite högre upp. En flicka fick upp på knät en skada och hos en doktor hon sökte bot. Men doktorn sa låt oss nu vara glada, ja med massage klarar av det fort. När han masserat och sade flickan, det här har gett mig ett nyfött hopp. Jag har ingenting mot att doktorn masserar benet lite högre upp.